De människor som kände Martin Luther King har vittnat om att han anade vad som var på gång där i april 1968. Hans fru, Coretta Scott King, har berättat i sin självbiografi Mitt liv med Martin Luther King hur Martin några veckor innan mordet kommer till henne med rosor. Precis som man brukar göra. Men den här gången är rosorna av plast. Och hon säger, men Martin, varför kommer du med plastrosor? Därför att plastrosor inte dör, svarar Martin. Dagen innan han skjuts ihjäl i Memphis, Tennessee, så håller Martin Luther King en predikan i en kyrka. Och han väljer att predika över den där texten om Moses. När Moses precis innan han dör får tas upp på berget och ser det förlovade landet. Och Gud säger till Moses att du kommer själv inte att få gå in, men du får se det. Och i sin predikan i Memphis, Tennessee, så säger Martin Luther King, och nu citerar jag. Jag vill bara göra Guds vilja. Och han har låtit mig gå upp på berget. Och jag har fått se. Och jag kanske inte kommer att komma dit med er. Men vi som folk kommer att komma till det förlovade landet. Han hade kunnat vända om. Men han gjorde inte det. För det handlade om kampen. Kampen för det goda. Men också kampen mot ondskan. De människor som kände Raoul Wallenberg har berättat om hur Raoul hade fått upprepade varningar från Stockholm. Vänd hem. Han hade gjort så mycket och det var farligt. Nu räckte det, var Stockholms budskap. Ambassadpersonalen som var kvar har vittnat om att Raouls sista bevarade uttalande var, och nu citerar jag. Jag har inget val. Jag har åtagit mig den här uppgiften. Och jag skulle aldrig kunna återvända till Stockholm om jag inte var övertygad om att jag hade gjort allt som står i mänsklig makt för att rädda så många människor som möjligt. Han hade kunnat vända om. Men han gjorde inte det. För det handlade om kampen. Kampen för det goda. Men också kampen mot ondskan. De människor som kände Jesus Kristus har i evangelierna berättat om att Jesus vid upprepade tillfällen erbjuds chansen att vända om. Det hade gått att undvika korset. Det är ganska uppenbart för den som läser evangelierna att det finns en möjlig utväg hela vägen. Några av hans bästa vänner råder honom ju också till det. Vi hade kunnat minnas honom som en stor judisk vishetslärare. Så hade mycket fint att säga om existensen och tillvaron. Han hade kunnat vända om. Men han gjorde inte det. För det handlade om kampen. Kampen för det goda. Men också kampen mot ondskan. Texterna i söndags gick, och det börjar ni förstå nu, under temat kampen mot ondskan. Och vi står i våra liv inför andra utmaningar än vad Martin Luther King, Raoul Wallenberg eller Jesus Kristus gjorde. Och samtidigt så är de levande bevis som visar på att kampen mot ondskan primärt är en kamp för något. Kampen mot ondskan primärt är en kamp för något. Och vi ställs, liksom dem, dagligen i situationer där det som är rätt ställs mot det som är fel. Som det uttrycktes i den här fantastiska texten från Jesaja som vi hörde läsas. Rätten trängs tillbaka. Rättfärdigheten stannar på avstånd. Ärligheten snubblar på torget. Redbarheten kan inte komma fram. Ärligheten har gått förlorad. Och lite senare, Herren såg att ingen trädde fram och häpnade över att ingen ingrep. Och häpnade över att ingen ingrep.
Vi, du och jag, är Guds förlängda händer i den här kampen. Vem och hända inte Martin Luther King eller Raoul Wallenberg eller, och det vet Gud, vi är inte Jesus Kristus. Men vi är Guds förlängda händer. Och Gud har satt sin tillit till oss i kampen för det goda. Och låt oss därför hoppas att Gud inte häpnar över oss. För vi har valet att välja i mötet med orättfärdigheten. I mötet med dumheten. Vart vi än stöter på den i livet. Som judarna säger, lechaim. Så välj då livet.